Oj, du har haft en blivit så lia. Jag skulle vända dem och visa morfar. Titta. Kan vi ta av dig hakläppen lite? Behöver man inte ha när man ska vara fin på film nu? Oj. Ska vi ta ett kort också med kameran, Elias? Fina tomater. Hänger det någonting på dig där den platsen? Elias? Elias? Titta, det är halsband. Elias, hur gammal är du idag? Fyller du ett år snart? Ja. Nästa vecka är det, men det är ettårskalas idag. Ett år. Stor kille. Titta, det kan stor kille. Kolla. Och vilken fin djur! Titta här, vad gulligt! De är jättesöta! Thomas, sätta... Jag får ta det! Sitta på kanten någonstans sen. Det är en liten grej.